Ja, nu står vi framför sergeantbostaden som det hette en gång i tiden och som vi fortfarande kallar det. Det här huset, det har stått i Virsta mellan Fågelfors och Högsby och det köptes in av brukspatron och det monterades ner och det byggdes upp här för att bilda en bostad eller en byggnad som la grunden för vår hembygdsförening som bildades 1957. Och det här är då ett hus som grundaren av Fågelfors bruk har bott i. Axel Bergman. Han var musiksergeant och han var den som satte fart på järnbrukstiden i Fågelfors. Man bröt myrmalm i sjöarna runt omkring och varför man hamnade i Fågelfors berodde på att man hade arbetskraft, man hade skog och man hade ett vattenfall. Och det var inte speciellt stort, det var 7 alnar högt. Men det var tillräckligt och här byggdes ju även för att ta hand om detta då masugnar, bland annat i Kronebo som sedermera blev i Hornsö för att där hade man en bättre byggteknik. I det här huset som då flyttades hit på bekostnad av bruket fick då en exakt lika utformning förutom köket. Köket är ju då utformat lite för hembygdsföreningens skull för att det skulle fungera. För det var ju den enda byggnaden föreningen hade från början. Så att här finns då 2 stora rum i bottenvåningen och 2 mindre rum i övervåningen. Inventarierna i de här rummen nu är ju komna från olika håll. Mycket är kommit ifrån Häradsmålen som var en familj som kände mycket för hembygden. Det bestod av 5 flickor i den familjen. Och när den sista som hette Ester gick bort så fanns hembygdsföreningen med i testamentet. Och mycket möbler och bland annat en väldigt fin ljuskrona som vi kan titta på finns med här inne. Det här huset har ju varit utsatt för lite inbrott och så genom tiderna, men här finns ett fullt möblerat hus. Trappan här den är i ursprungligt skick och den är sliten. Det är bara knaggaren som har sin naturliga höjd. Rummen är ju möblerade med tidsenliga möbler. Det är mycket långa soffor, fina soffor. Stolar med mycket hantverk. Lågt i taket med synliga bjälkar. Och en väldigt fin kakelugn. Den här ajen vi står framför här har vi fått ifrån Fågelebo, en familj. Och det fanns ju ett väldigt stort musikintresse även i familjen Ekströmer. Och den är kommen ursprungligen därigenom. I det här stora rummet här så har vi årligen i juletid besök av kyrkan som lägger sitt sista möte inför julen här. Och här eldar man då i den öppna spisen. Och det har blivit en tradition i många, många år och det är väldigt trevligt. Här hänger en ljuskrona, eller en ljuskrona ifrån Häradsmålen och i den finns det då många smällkarameller. Det sägs att det ska vara runt 250. Och den är också kommit ifrån Häradsmålen och det är en av systrarna där som har gjort detta. Och den tändes varje julottemorgon så att folk kunde se att det var liv i huset och att man firade jul på ett väldigt fint sätt. Då tände man ljuskronan och det var alltid någon som satt och höll vakt så att det inte hände någonting med de här fransarna på smällkaramellerna. Ja, om vi tittar i taket så är det ju breda tiljor. Sådana är inte lätt att få fram idag. Det är
ja, de är ju 40 centimeter breda, en del bredare. Och det är original ifrån 1700. Huset är byggt exakt år 1700. Och 1744 så flyttade då Axel Bergman in här, så att det har verkligen en koppling med brukstiden, järnbrukstiden. Alla möbler är skänkta av bybor, ortsbor i Fågelfors. Så att det är lite tidsenligt ifrån 1700-1800-tal. Om vi går upp på övervåningen så kommer vi här i hallen till en skomakarverkstad. Det fanns ju ett antal skomakare i byn. Och vi har bevarat det så gott vi har kunnat. Och gjort det lite så autentiskt som möjligt. En liten säregen sak som finns här, det är ju den här vaggan. Jag är inte säker på att man skulle lägga sitt lilla barn där i en sån, men det fungerar. Det är nog rogivande. Det här rummet har ju fungerat som en sängkammare, och eftersom det var en sjöman som låg bakom att designa det här huset, så blev taket ungefär så kupigt som det kan vara i en kajuta. Här har vi en liten sängkammare med lite pinkpotter och vaggor. Som det kunde se ut i en liten barnkammare. Här på väggen, här ute i hallen, finns en liten målning. Det fanns planer en gång i tiden på, jag tror 60-70-talet, att göra en golfbana i Fågelfors på åkrarna. Men det kom bara dit här att det blev en ritning. Men det var kanske lite synd att det inte blev av. Det var då i första steget en 8-hålsbana kring Översjön och badplatsen och gasbacken. Det hade varit trevligt i Fågelfors. Går vi in i nästa rum. Och det är också fullt möblerat. Här har vi samlat på oss så mycket skolmaterial vi har. Och de här planscherna var ju det som användes förr i skolan. Vi har gamla skolbänkar och vi har en kulram och lite sådant. Men här är också lite andra möbler. Men så såg det ut i en skola förr i tiden. Vi försöker att i alla rum ha miljöer. Att det ser lite ombonat ut, precis som att det levde människor här. Här kan finnas lite bestick, en tallrik, ett par glasögon, en öppnad bok eller någonting sånt. Det är alltid trevligt som besökare att komma in i de här rummen då när det ser lite, det ser använt ut. Att det ser ut som att här lever miljön på något speciellt sätt.